Varje dag tar vi för givet att maskiner och prylar som finns runt omkring oss i vår vardag ska fungera. Allt från små grejer som kaffebryggaren där hemma till större grejer som bilen som tar oss till jobbet och tillbaka hem igen. Eller riktigt stora grejer som de här vindkraftverken som förser oss med miljövänlig energi. Men om bilen inte startar på morgonen eller om det plötsligt inte kommer rent vatten ur kranen, då blir det problem. Och industrin jobbar hårt för att tillgodose våra kvalitetskrav och göra så att prylarna faktiskt funkar dag ut och dag in. Då uppstår naturligtvis frågan vilken hjälp industrin kan få. Tänk vilken skillnad det skulle göra om man kunde förlänga livet för maskindetaljer i tillverkningen. Något som skulle spara både underhållskostnader och miljö. En effektiv lösning är något som heter termisk sprutning. Explained simply, the method consists of heating up metal wire or powder to a molten state and then spraying this feedstock material onto a machine part. This can be done either during production or repairs. Amongst other things, this gives the machine part extra service life, greater wear resistance and improved heat insulation. The thermally sprayed coating can offer a variety of properties depending on the demands of the customer. In order to examine the different features, here are 5 experiments where the various characteristics are tested. Abrasion Test. Det känns lite grann som på högstadiet när man skulle göra fysiklaboration. Så nu får du berätta, vad är det vi ska göra för någonting? Jo, nu ska vi titta på nötningsbeständigheten på de här termiskt sprutade skikten. Det gör vi genom att titta på en 1,5 mm tjock stålplåt som är vanlig, obelagd. Och sen så har vi en 1 mm tjock stålplåt som är belagd med 1,5 mm tjockt termiskt sprutat skikt. Men de ska så bli blästrade nu på ett ganska koncentrerat sätt. Det verkar lite överdrivet, det går väl inte till så i verkligen? Det är ju ganska överdrivet. Det är ju ingen provning som man använder sig av och det är ingenting som kommer hända ute i verkligheten heller. Utan det är ju bara för att visa nötningsbeständigheten av skikten. Så att det är säga. vår verklighet just nu. Precis. Varsågod. Vi tar och börjar med den obelagda. Ja. The metal plate is now being blasted at a pressure of 3.5 bars at a 45-degree angle for a period of 15 minutes. Och det är ju banne med hål rakt igenom här alltså. Men då är jag väldigt nyfiken på vad skillnaden blir med den här andra plåten. Och det här är alltså ytbehandlat. Det är termiskt sprutat skikt av volframkarbid. Nu slutar vi prata och gå down to business. Yep. Just as before, the sample is blasted at a pressure of 3.5 bars at an angle of 45 degrees. However, this time for 30 minutes instead of 15. Will the 0.5 mm thick coating of tungsten carbide be sufficient to withstand the blast? Nu är jag nyfiken på att kika på den här. Kolla! Okej, om jag har förstått saken rätt så har vi alltså en plåt som är tunnare än den obehandlade. Ja. Och den har varit inne dubbelt så länge i blästringen. Och här ser vi alltså ett område som är slitet men inte hål. Precis. Hur kan det vara sån skillnad? Ja, det beror ju på det här skiktet. Det är ju volframkarbiden som är 10 gånger hårdare än stålet som skyddar helt enkelt så pass bra. The areas of use where increased abrasion resistance can be required include, for example, pumps, fans, pipe bends, tapers and sluice feeds, to name a few. Swedish Match has one of its machine parts coated with a layer of material to increase abrasion resistance. What differences have they noticed? Skillnaden är ju den att på den obelagda detaljen som är mycket mjukare då, där har vi efter 1,5 år slitit ner ett spår i den kan man säga på uppemot 1 millimeter på radien på det här hjulet och därefter så måste det kasseras eftersom det har blivit så nedslitet då. Det här hjulet med den termiska sprutningen har efter 2 år ett behov av att ombeläggas och beläggs om helt enkelt och kan användas vidare. Underhållskostnaden för det här hjulet som är en väldigt stor del i underhållskostnaden för hela maskinen har ju minskat dramatiskt till ungefär 1/10 av vad det var tidigare. Friction test.
Ja, då var det experimentdags igen, men nu känns det lite grann som att du har förberett något jäkelskap för mig här. Det är riktigt. Nu ska du få prova musklerna. Okay. Det är bara att försöka dra ur den här plåten mellan de här tjocka. Jag ska dra i den här alltså? Japp, det är bara att dra så hårt du kan. Sometimes it may be necessary to raise or lower the level of friction of a surface. Friction level is directly affected by the type of feedstock material chosen. In order to demonstrate the difference, a metal plate is placed between two 50-kilogram blocks. The plate is then pulled out and the force required to do this is measured. First to be tested is the untreated plate. Det vi testar här är alltså friktionskraften, den kraften som krävs för att röra plåten här. Ja, det är bra, det räcker. The force required to pull out the untreated metal plate was 27 kilograms. If it's necessary to increase the level of friction, the surface can be coated with a layer of tungsten carbide. How many kilograms would it require then? Kan man välja om man vill ha en högre friktion. Och då tittar vi på först volframkarbid. Var inte det samma material som jag hade på den ena plåten i blästringstestet? Jo, det är riktigt. Det används även som friktionshöjande material då. Alltså snackar vi sånt som vibrerande maskiner så den ska skaka loss och sånt där, eller jag förstår inte riktigt. Ja, det kan det ju vara. Och sen så vill man ha hög friktion. Om du har en vals som snurrar som du ska bromsa med en annan vals så vill du ha hög friktion däremellan. Och det vill du också ha om du ska se till att jag gör bort mig här nu. Ta in nu. Okej, vi provar. Ja. Titta, det gick. Det gick. The force required now to pull out the metal plate was 39 kilograms, an increase of 30%. If instead you want to lower the level of friction, the surface can be coated with a layer of molybdenum. Det här är då en plåt som är belagd med molybden. Det är självsmörjande. Så det betyder att det är bra motstånd mot skärning. Så om man har två metallytor som roterar mot varandra eller en kolvring eller liknande så vill man ha dessa egenskaper då, så det inte skär. Då ska vi se. Men om jag redan har gjort det svåraste så behöver jag inte... Nu nu kan jag göra det. Nu gör jag inte bort mig. Nej, liksom. det är ingen fara. Oj, vilken skillnad. Den bara går rätt ut. With a coating of molybdenum, the force required to pull out the plate was only 19 kilograms, a reduction of 25%. The areas of use where high friction is required include, for example, traction or braking cylinders on printers, friction plates, locking plates used in wind turbines, and shrink fittings for rail bogies. The areas of use for low friction include sliding surfaces on tool changing equipment and metal surfaces that slide against each other where cutting can easily occur. Wear test. Du får förklara, det här är nästa experiment. Vad är det vi tittar på? Jo, det här ska ju då representera en pumpaxel och det här testet kan man säga representerar ungefär 6 månader i drift. Och då har vi en obelagd sida och en belagd sida med keramiskt skikt. Alltså keramik, det låter ju ungefär som kroppen här. Det är inte så långt ifrån sanningen, men inte riktigt så. Det är ju ett... Det kanske var en väldigt fånig fråga. Nej, absolut. Du har en poäng. Men det är ett skikt som är väldigt hårt, väldigt låg friktion. Och därigenom så får man också den här slitningsegenskaperna som man efterfrågar här. Dessutom så är det ett inert material, ungefär som koppen. Att det betyder att det inte rostar. Så det är väldigt korrosionsbeständigt. Wear on pump shafts as demonstrated in this test is very common. After a few months of operation, a groove often occurs from the packing material, which can result in the pump leaking. Men med det du säger här nu så låter det som att om det här representerar 6 månaders drift så måste vi kunna se följderna på den axeln som sitter i här. Ja, men vi kan titta. Kan vi kika på det? Medan du plockar ner den här så kan du väl berätta vad man tjänar på i så fall att ha det här skiktet i de här slitytorna. Driftstiden, att de håller längre helt enkelt. Och det här ser inte ut som att det mår särskilt bra. Nej, här ser man ju att det har slitit ner ett spår. När man sliter ner ett spår så här så betyder det att förr eller senare så kommer det börja läcka det hållet. Här har man ju ingenting. Här är ju fortfarande diktan så att säga mellan den här packningen som man har och axeln. Mm. Och som vi varit inne på innan så måste ju det, alltså tid är pengar.
In order to prevent leakage and increase service life, the sealing surfaces can be coated with a ceramic layer in the form of chromium oxide. As a result, the service life is increased by more than 5-fold. Examples of machine parts that benefit from increased wear resistance include, for example, sealing surfaces on pump shafts, valve stems and pump pistons, to name a few. At the Swedish steel company Laholm Stål, an important machine part within the manufacturing process has been treated with a coating to increase wear resistance. Den termiska sprutningen som vi använder det är när våra verktyg ligger och roterar, och på de hjulen så behöver vi den här beläggningen för att inte de ska slitas för mycket, och även för decibeltalen. Ja, vi hade inte en aning om att det skulle bli lägre ljud av att belägga. När vi satte på de första ljuden så undrade vi det något fel på maskinen, för det dånar inte som det ska här. Ja, det är 20-30 decibel som vi har sänkt. Om man ser det i rena kronor och ören så får det kanske det handlar om 80-90 000 om året i mindre kostnader. Corrosion Test. Jag kommer att tänka på att när min mamma flyttade till Skåne så hade hon en engelsk sportbil som rostade ihop fullständigt på bara några år. Så det här tycker jag ska bli ett extra spännande test. Berätta, vad ska vi göra? Jo, nu ska vi titta lite på korrosionsprovning. Vi kommer att titta lite på såna här stålskivor då. Men vi tar väl och öppnar. Jacuzzi! This is a test to examine corrosion. To accelerate the process, the metal samples are placed in a tank where they're exposed to water and salt in the form of a mist. The salinity of the mist in this case is 5%, and to further accelerate the corrosion process, the temperature has been raised to 30 degrees Celsius. 2 metal plates have now been in the tank for a period of 12 hours. One of them has been treated with a thermally sprayed coating of aluminium, and the other remains untreated. Kolla! Har de här varit inne lika länge? Det här har varit inne i 12 timmar. Det här är ju då, jag skulle kunna tro att man har belagt den med järnoxid, men det är ju det som händer med stålplattor när man sätter in den, så att säga. Den här är då belagd med ett aluminiumskikt som man kan använda som korrosionsskydd. Det är också bra att använda zink eller liksom de här keramiska skikten som ju är inerta. Och vad kan man få för praktiska användningar? Så nämn någonting som vi känner till, vi är vanliga. Ja, alltså byggnadsverk är ganska vanligt använt, att man har det utomhus så. Älvsborgsbron kan man säga, det är belagd med termiskt sprutat skikt. När man tittar på den här plattan så undrar man ju korrosion som företeelse. Hur stort är det problemet för industrin egentligen? Så det slängs ju detaljer för miljardbelopp årligen om man ser till den globala industrin. Det är ju på grund av att de rostar sönder helt enkelt, eller på att deras funktion försämras så pass mycket på grund av rost att man måste kasta bort dem. Så för att vara ännu tydligare, skyddar man grejerna bättre från korrosion så kan man spara in de här miljardbeloppen? Ja, absolut. Protection against corrosion is extremely beneficial, for example, for steel constructions such as bridges, road crash barriers, flues, boiler parts, ash extraction equipment and similar. Heat test. Nu ska vi titta på termiskt barriärskikt. Och då har vi det vita röret här som är belagt med zirkoniumoxid och det andra röret är obelagt stålrör. Och termisk barriär och att det brinner här får till och med en lekman som är då tänka värmeisolering. Alltså. Exakt. With a ceramic coating of zirconium oxide, machine parts and components exposed to extreme heat during daily operations are subsequently insulated against heat. In this test, 2 tubes are heated up to a temperature of approximately 1100 degrees Celsius. In this particular case, the zirconium oxide coating is only 0.3 millimeters. What is the difference? Nu ser jag att det börjar glöda i det där röret där. Ja. Syns det något i det andra röret? Nej.
When it started glowing, the interior temperature of the untreated tube was 485 degrees Celsius. At the same time, the temperature of the treated tube was only 210 degrees, that is, 275 degrees less. The difference in temperature will result in the treated tube having a significantly increased service life. Increased heat resistance can be particularly beneficial for parts within aircraft engines, gas turbines and so on. Nu har vi fått en inblick i vilka egenskaper termiskt sprutade skikt kan ha. Oavsett om du är konstruktör, underhållsingenjör eller kanske inköpare har vi visat de stora möjligheter termisk sprutning ger. Fördelarna vid reparation är uppenbara och vi har visat dem, men om du vill få fram de riktigt stora fördelarna rekommenderar vi att redan vid nytillverkning använda termisk sprutning.